Välkommen! Kul att du är intresserad av Microsoft affärssystem Business Central. Ja, Business Central är ju en av världens mest implementerade affärssystem för små och mellanstora företag. Och jag tänkte visa dig och hur er verksamhet kan dra nytta av ett modernt affärssystem med inbyggt AI. Ja, Business Central är ju ett webb- och appbaserat affärssystem där du enkelt kan komma åt funktionaliteten via din PC eller Mac, eller du kan till och med använda din mobiltelefon eller surfplatta. Business Central driftas i Microsoft mål där Microsoft säkerställer tillgänglighet och prestanda och har en upptid på 99,9%. Och Microsoft ser också till att uppdatera affärssystemet med 2 nya funktioner per år där du får en uppdatering av affärslogiken i ditt affärssystem. Microsoft affärssystem är ju också en del av Microsoft plattform och här använder vi till exempel Word för att göra dokumentlayouter, Excel för att editera data i affärssystemet eller analysera data. Vi använder också Microsoft Outlook där vi har en Business Central-klient där du enkelt kan koppla e-postmeddelanden till kontakter i affärssystemet. Vi kan enkelt skapa nya offerter och ordrar i dialogen med våra kunder. Har vi medarbetare som inte jobbar i Business Central så kan vi enkelt dela sidor med information via Teams och vi kan också chatta med våra medarbetare med länkar till affärssystemet. Har vi dokument vi behöver lagra och koppla till affärssystemet så kan vi göra det på vår OneDrive eller SharePoint. Och vi använder ju användarinformationen som finns i Microsoft 365 och Entra för att hantera inloggningar och behörigheter. Ja, AI är ju någonting som Microsoft har implementerat i de flesta av sina applikationer under de senaste åren. Och vi har ju också fått massor med funktionalitet i affärssystemet. Och jag tänkte visa lite grann hur det ser ut lite senare. Vi har också möjlighet att utöka funktionaliteten i affärssystemet med appar. Och det fungerar precis som på din mobiltelefon att du enkelt kan utöka funktionaliteten genom att installera en app som ersätter befintlig funktionalitet, utökar funktionaliteten eller integrerar emot annan online-funktionalitet. Ja, affärssystemet är ju en del av Microsoft plattform och hanterar all transaktionsdata. Medan vi har Customer Engagement som hanterar all kundrelationer. Här har vi Sales som är ett CRM-system, Marketing som är ett verktyg för att skapa e-post och interaktioner via hemsidan. Vi har Service för kundsupport eller ärendehantering och Field Service för fälttekniker på fältet. Allt det här är integrerat mot funktionalitet i affärssystemet. Vi har också Power BI för att analysera data, inte bara i affärssystemet utan från alla applikationer vi har i Microsoft Stack. Och vi har Power-plattformen för att skapa egna appar eller sidor för att hämta och lämna information mot affärssystemet eller andra applikationer i Microsoft plattform. Och här kan vi också automatisera funktionalitet mellan de här olika applikationerna eller till och med inne i Business Central. Ja, som jag nämnde så utnyttjar man också all funktionalitet vi har i Modern Workplace eller som vi tidigare känt som Office 365 och numera kallas för Microsoft 365. Men här har vi kontorsapplikationer som Word och Excel och samarbetsplattformar som Teams, SharePoint och Outlook. Och allt det här driftas ju i Microsoft moln. Och Microsoft ser till att alla de här applikationerna pratar med varandra och ni bestämmer vilka funktionaliteter ni vill använda i er verksamhet. Och allt det här har som jag nämnde tidigare nu Copilot som är Microsoft AI-tjänst som är inbyggt i applikationer. Och jag tänkte vi ska titta på hur det här ser ut i Business Central. Ja, här uppe i huvudmenyn så har vi en ikon, Copilot-ikonen, för att öppna Copilot Chat. Och här har vi olika prompter där vi kan till exempel få hjälp med hur man gör olika saker i affärssystemet. Till exempel hur man frisläpper en försäljningsorder. Vi kan också få hjälp hur Copilot fungerar eller vi kan ställa frågor mot datat som vi har i affärssystemet.
I det här exemplet så vill jag hämta bokförda fakturor till kund 10 000. Så jag skriver en prompt. Och vi hämtar då relevant information ifrån affärssystemet. Jag kan sedan klicka på de här länkarna och den aktuella fakturan visas. Vill jag se alla fakturor som är skickade till den här kunden kan jag klicka på länken till listan som är filtrerad på den här kunden. Jag har också möjlighet att skriva en prompt för att till exempel gruppera information i en analysvy. I det här fallet så vill jag gruppera alla mina leverantörer utifrån vilket land de befinner sig i. Och då skapas en ny analysvy där jag får den informationen som jag efterfrågar. Och accepterar det här så kan jag behålla den här och jag kan också editera min analys efteråt. I det här fallet lägga till saldo och förfallet belopp. Och det finns också möjlighet att skapa nya analysvyer direkt i listor i Business Central. Jag kan också från huvudmenyn när jag skapar en ny försäljningsorder. I det här fallet så skulle jag vilja importera en fil ifrån kunden med information om de artiklar ska beställa. Så jag klickar på Copilot-knappen på försäljningsrader, drar in filen och Copilot tolkar då informationen som finns i filen, vilka artiklar och hur många artiklar som kunden vill beställa. Och stämmer det så kan jag bekräfta det och infoga de nya försäljningsraderna på ett enkelt sätt i min order. Om vi går och tittar på informationen som finns på ett artikelkort här så finns det en möjlighet att skapa nya marknadstexter som jag kan använda på en e-handelsplattform eller för information till mina säljare. Och den tittar då på informationen som finns på artikelkortet och de attribut som finns och skapar ett förslag till en marknadstext som jag kan antingen acceptera eller editera. Så där är några exempel på hur Copilot kan hjälpa dig att bli effektiv i användandet av Business Central. Ja, det är inte bara alla funktioner i affärssystem som är viktigt. Vi måste också ha stöd för de processer ni använder. Och en av de huvudprocesser som affärssystemet ansvarar för är ju finansiell data. Vi måste hantera allt debet och kredit, det vill säga allting som har en ekonomisk påverkan måste in i böckerna. Utifrån de affärsmodeller vi har satt upp så skapar vi rapporter från våra transaktioner. Men det behöver inte bara vara ekonomiska rapporter. Det kan vara rapporter på pågående försäljningar, våran orderstock, våra projekt, beläggning i produktion och så vidare. Och vi har också nu fått stöd för hållbarhetsredovisning. Vi har också stöd för personal. Det kan vara utläggsredovisning eller resursplanering. Den andra delen som affärssystemet ansvarar för är ju våra varuflöden. Och här har vi ju stöd ifrån att göra inköp av dina produkter, tjänster eller omkostnader tills ni har betalt dem. Vi måste lagra produkterna och hantera dem på vårt lager så att vi effektivt kan inleverera och plocka dem. Och vi har naturligtvis också stöd för att sälja våra tjänster och produkter och ta betalt för dem. Jobbar man med projekt, det vill säga någonting som pågår över längre tid, behöver vi kunna hantera våra kostnader och intäkter över tid och kunna beräkna PIA. Och det har vi stöd med i vår projekthantering. Och vi har också stöd för förädling av produkter. Så när man monterar eller producerar någonting så kan vi planera vår beläggning i vår fabrik och på det sättet skapa nya produkter utifrån de råmaterial vi har köpt in eller göra semiproduktion. Och sist har vi också stöd för eftermarknad med serviceorderhantering. Vi kan ta betalt för servicekontrakt. Vi har också stöd för en light CRM där vi kan hantera kontakter och våra affärsmöjligheter inne i Business Central. Vi behöver en mer avancerad funktionalitet så använder man Custom Engagement Sales som är kopplat till Business Central. Men låt oss titta på några funktioner. Beroende på vilken roll jag har så har vi olika rollcenter. Så under mina inställningar så kan jag välja vilken roll jag jobbar med. Och beroende på vilken roll så får jag olika rollcenter med olika information. Här kan jag också ställa in vilket språk och vilken region jag befinner mig i för formatering av information i affärssystemet.
Längst där uppe så ser jag de moduler som kommer åt. Som chef kommer jag åt både ekonomi, likviditet, försäljning och inköp. Jag kan också stänga den här startsidan så att jag får se olika aktiviteter så att jag snabbt kan skapa nya ordrar till exempel. Och sedan har jag mina KPI:er där jag har insekter i min verksamhet. Och de skiljer sig åt med de här olika rollcenterna. Vi har ett antal grafer och tabeller med insikter i information. Och vi har numera integrerat Power BI-rapporter. Ett 60-tal rapporter som är fördelat på 7 olika moduler inom ekonomi, försäljning, inköp, lager, tillverkning och projekt. Och det kommer flera rapporter här framöver. Går jag in och tittar på min artikel så kan jag enkelt se information via de här faktaboxarna på sidan om i min artikellista. Här har jag också möjlighet att filtrera på olika attribut. I det här fallet så vill jag filtrera alla som har en specifik färg, det vill säga blå. Och då får jag se alla artiklar som är blåa. Jag kan också ha färdiga filter så jag enkelt kan spara dem och snabbt hitta till exempel alla stora i mitt artikelregister. På artikelkortet så har jag information och här behöver man se olika information beroende på vad man jobbar med. Så jag kan enkelt anpassa de här för mig personligen eller för hela rollen. Och genom att välja vilka fält som jag vill se så kan jag ta fram dem på artikelkortet genom att välja att visa dem. Och jag har också möjlighet att dölja fält som jag kanske inte vill se. Och på det här sättet så skräddarsyr jag systemet både i mitt rollcenter men även på mina olika kort vad jag vill visa för information. Från ekonomi så kan jag gå in i kontoplanen och titta på informationen. Här kan jag enkelt söka. Vill jag till exempel hitta mina försäljningskonton skriver jag försäljning. Här har jag också möjlighet att sätta ett filter. I det här fallet så vill jag filtrera allting under en viss period. Det vill säga titta på information under januari månad och då ser jag nettoförändringen. Jag har drill down så jag kan se alla underliggande transaktioner och det här är genomgående hela affärssystemet. Och jag ser också vilka redovisningsdimensioner jag har bokfört mina transaktioner på. Och jag har också möjlighet att filtrera de här dimensionerna direkt i kontoplanen och se saldot. Skulle jag upptäcka att det har blivit felbokfört så kan jag enkelt korrigera de här dimensionerna genom att ange en ny dimension och systemet kommer automatiskt boka om de här dimensionerna i bakgrunden. Så jag behöver inte göra en bokföringsorder manuellt utan det sker med automatik. Och jag har också full spårbarhet vad som varit bokfört vid den här transaktionen. Så jag kan enkelt öppna den bokförda fakturan och se de redovisningstransaktioner som skapades i samband med bokföringen av den här fakturan. Så spårbarheten är någonting som är riktigt starkt i Business Central. Jag hade väl lite exempel på användargränssnittet hur du kan jobba i Business Central. Ja, hur kommer man åt den här funktionaliteten i affärssystemet och vad kostar det? Ja, först och främst så kan du prova affärssystemet helt gratis i 30 dagar. Sedan kostar det 746 kronor per användare och månad och då får man tillgång till nästan all funktionalitet. Det man inte får tillgång till är tillverkning och service och för det betalar man då 1066 kronor. Då har du all funktionalitet i affärssystemet. Om ni har användare som bara behöver titta på information i affärssystemet eller göra enklare uppgifter som till exempel registrera tid så kan man använda en teamlicens för 85 kronor per medarbetare. Jag nämnde tidigare att man kan utöka funktionaliteten i affärssystemet och det finns närmare 7000 appar tillgängligt varav ungefär hälften är tillgängliga i Sverige. Och vi på Cosmo Consult utvecklar appar för tillverkande företag och har en del olika branschlösningar för diskret tillverkning, processtillverkning och projekttillverkning. Och vi har även stöd för life science med funktionalitet. Men här kan det vara stöd för handdatorer på lagret, elektroniska fakturer, EDI eller kopplingar till olika e-handelsplattformar eller tjänster på
nätet. Ja, det var en kort introduktion till Business Central. Jag hoppas ni gillar det och har ni några frågor eller funderingar är ni jättegärna välkomna att höra av er till mig.